Välkomna, idag är det bokklubb och jag har bjudit in några av Sveriges mest kända författare. Ni kommer att få möta Claes Östergren, Peter Englund, båda med erfarenhet från Svenska Akademin, Helena von Zweigbergk, och alla de kommer lite senare i programmet. Men först så ska ni få följa med mig hem till Jan Guillou, till hans hemliga skrivarstuga. Han har precis skrivit färdigt den sista delen i sviten Det stora århundradet. Och det här är en roman som heter Slutet på historien. Ni ska få höra vad han berättar om. Nu sitter vi i ett väldigt vackert rum, framförallt utsikten. Det är skog och det är mossbelagda stenar och det är doftar våt jord här ute. Här har du suttit i många år och skrivit. Det ligger ett litet torp här bredvid. Jaha, det började i ett litet torp. Där började vi. Men i just det här huset har jag suttit sedan 91. Och nu när hela den här historien är avslutad med de 10 romanerna om 1900-talet. Är det här då någonting du vill fly ifrån och känna att nu vill jag vara inne i storstan där det bullrar och låter och slippa det här skrivandet och tystnaden? Ja, jag vet inte. Alltså situationen är så oförberedd. Ja. Jag hade så svårt att föreställa mig att jag plötsligt inte vet vad jag ska göra riktigt. Varje år sedan 91 har börjat med 6 månaders isolering här. Så här, värsta coronastil. Och så fram till från januari till midsommar. Och sen är årets bok klar. Och då har jag gått ner 10 kilo i vikt på grund av sunt levande. Sen kommer den andra halvåret av året när man ska åka runt och prata om sig själv och boken och vara på bokmässor och sånt där. Alltså det osunda halvåret. Och då går jag upp de där 10 kilorna. Så nu när det inte är så mycket bokmässor och sånt där så är liksom hela världen upp och ner. Alla rutiner är sönderslagna. Men du, det är ju en otrolig bedrift som du har gjort. Folkbildning kan man säga, även om det är med ett politiskt perspektiv hela vägen, och det gör det ju ingen hemlighet av. Det är ju ett vänsterperspektiv kan man säga. Så är det ju ändå en berättelse om 1900-talet och fram till det sista decenniet som nu den här boken Slutet på historien handlar om. Och då har du sagt så här, jag läste någon intervju där du sa att du var rädd i princip att du skulle inte hinna. Det var de där sista sidorna. Det lät nästan som att nu, tänk om det blir, ja, att jag faller död ner och så är det återstår 20 sidor. Ja, jo, men det är en liksom ett nervöst ryck som jag får i slutet på varje bok, därför att en bok är inte färdig förrän den är färdig. Alltså att författaren har skrivit den sista meningen, punkt. Sen efterarbetet kan göras av professionella människor utan författaren. Men det, ja, då kunde du vara död. Ja, då kan jag vara död. Men själva storyn måste jag själv hinna fram till. Så att varje år så där i juni när vi närmar oss det där slutet så får jag sådär. Tänk om jag inte konstiga skräckvisioner. Kommer i mål. Tänk om jag inte kommer i mål. Men det gjorde du, och då när den här slutet på historien ligger här som ju vi ska gå in på, för det finns ju några viktiga huvuddrag i den här som har påverkat och kommer att påverka det vi går in i nu. Så undrar jag bara hur det känns liksom. Det här är ju 1 av 10. Är det någon slags känsla av yes, jag hann, jag gjorde det, eller är det jag måste fortsätta? Inte jag måste fortsätta, därför att det är ett slaveri också. Jag skriver på det här sättet, bunden av under 10 års tid, bunden av den faktiska historien som ju inte går att ändra på. Alltså, man kan inte flytta på krig och valresultat och annat sånt. Så jag skulle vilja skriva något där jag inte behöver sitta och läsa på sig förbannat. För det är väldigt mycket research i det här. Ja, jag ska aldrig bedriva research mer i hela mitt liv. Ska bara hitta på. Ja, det är min inställning nu, och den är naturligtvis inte helt realistisk.
Men det, utan det är bara en känsla. Aldrig mera research. För det är otroligt mycket researcher här och det är väl ingen som kan slå dig på fingrarna för det verkar vara väl genomgått. Sen har ju du naturligtvis färgat det här eftersom det är en roman. Mm. Och jag tänker på, den här gången handlar det om Erik advokaten. Mm. Om man ska göra lätt för sig. Erik journalisten är inte med i den här boken på samma sätt som Erik advokaten. Mm. Och då börjar det ju med att det dyker upp, för det är ju en släkt här som... Några blir väldigt gamla och hänger med hela vägen, nästan hela vägen, och andra försvinner. Och det är onkel Harald som är nazist. För du har ju gått in själv, vet jag, i tidigare böcker och försökt att känna efter hur det är. Varför blev man nazist under den tiden när man inte hade facit? Mm. Och han finns kvar nu, den här onkeln, och han ger inte upp sina idéer. Nej, han är nazist. Och inte vilken nazist som helst, alltså ingen sån där skinnskalle som man bara kan vifta undan och inte behöver bekymra sig om, utan en högt utbildad och bildad, ideologiskt genomtänkt, historiskt kunnig om allt från den klassiska historien och framåt. Alltså en sån nazist som är en mardröm att hantera. Men släkten behandlar honom ändå med respekt. Ja, men nu är det så att det är två saker med Harald. Det ena är att han är nazist, vilket hela släkten avskyr. Det andra är att he could make them an offer they can't refuse. Och han har någonting han runt har en halsen. Banknyckel. Inte det han har runt halsen. Som halsen. Som går till ett bankfack i Schweiz som innebär att släkten kan tjäna miljarder. Då är det inte läge att börja gräla om nazism, kanske. Och då är det också så att den girigheten som varje människa på ett eller annat sätt besitter blir också någonting som utspelas i den här familjen. Ja, visst. Men girigheten kan ju i det här fallet, som i så många fall också, omges med massor med förklaringar. Det var egentligen vår egendom. Alltså det är inte konstigare än att ärva det här. Ja, de måste kanske förklara att det var fastigheter. Ja, det var fastigheter i Tyskland som hamnade i Östtyskland. Och sen när Tyskland förenas så boff, uppstod plötsligt en ny ekonomisk verklighet. Så människan har en stor förmåga att rationalisera sin girighet till rimliga principer istället. För det som, om man tar de stora dragen, så är det ju intressant att se på den, just slutet på historien. Det är ju 90-talet som ju väldigt mycket präglas av kalla kriget som har tagit slut. Och det har ju vi växt upp med. Det var ju James Bond-filmerna, allt det där som var öst och väst, och det var väldigt tydliga vi mot dem. Och då när får man en, i din bok så blir det som att människan måste hitta det där vi och dem någon annanstans. Ja. Igen och igen. Och då är det islam. Nu blir islam den nya fienden och rasismen kommer tillbaks av 30-tals typ. Redan då på 90-talet. Men då var det så få som såg det, därför att det verkar så orimligt. Det är som efter första världskriget så tänkte mänskligheten, alltså det är inte möjligt att vi ska ge oss in i det här en gång till. Och så tänkte vi också på 90-talet, när de första tendenserna till ett politiskt ras, medvetet drivet rashat, började återuppstå, att det är inte möjligt att det ska inträffa en gång till. Men där kommer onkel Harald in väldigt praktiskt för mina syften. Jag vet att jag skrev en kolumn 1991 redan att det här är vad som kommer att ske. Men då verkar det bara som en sorts löjlig, liksom, besserwissigt påstående. Så att jag vet att jag kan inte låta vilken som helst berättare se denna fascism återuppstå. Men onkel Harald blir ju förtjust när han ser Sverigedemokraterna återuppstå och tänker, ja, det var, SA var så där i början. De har fullt klart sig vad spänningens strategi är och hur den ska läggas upp. Det här kan bli något. Och det är ras och religion som också blir så drivande. Det kommer att bli ras och religion igen. Och det är ju inte många som förstår det i början. Och sen börjar man då prata då.
judarna finns ju med och araber finns med här i konflikten. Mm. Palestina-Israel. Mm. Men det blir mycket större, det vidgas det här och det blir i smått också i varje samhälle så växer de här tendenserna. Så var det. Så är det skulle man kunna säga också. Jo, men så var det redan på 90-talet. Ja, alltså när man inte såg det här. Det här började för 30 år sedan och de av oss som skrockade oroat över det här betraktades lätt överseende av omgivningen just därför att nej, du, det är inte möjligt. Mänskligheten kan inte ge sig in i sånt en gång till. Är du inte riktigt klok? Tror du att vi ska börja hejla på gatorna eller vadå? Och riktigt så är det ju inte, utan Sverigedemokraterna som du ju handlar om bytte klokt nog efter ett tag ut judar mot araber. Alltså att de börjar naturligtvis som liksom antisemiter, eftersom det är från den traditionen de kommer. Men det är inte läge i vår tid, och dessutom så fick de ju hänga med USA och stormakter och se vad andra gjorde. Och så fort det började bli muslimer och araber som var fienden, så klart de hängde på det. Mm. Och tvärtom gjorde sig till särskilda Israelvänner för att skaffa sig legitimation att de absolut inte kom från något nazistiskt ursprung eller så. För det som blir så, det här slutar ju precis innan, kan man väl säga, World Trade Center och terrorattack. Kvällen innan, ja. Kvällen innan. Och det är precis som att det är där det blir synligt för hela världen. Mm. Men innan dess finns det där. Innan, dessförinnan så talades det om kriget mot islam. Mm. Men det har vi glömt bort. Efter den 11 september blir det kriget, så får vi en liksom rubrik på det, kriget mot terrorismen. Och det är den epoken som vi lever kvar i. Alltså så, den moderna rubriken för det heliga kriget. Som ju, det var därför jag skrev Arnböckerna på slutet på 90-talet. För jag såg just det heliga kriget komma tillbaks. Mm. Och det är det vi lever i nu. Det som också är så betecknande här, för det är också 90-talet är ju socialdemokratins svanesång, sorgesång. Mm. Mm. För det är då man tappar väljare och arbetarna går till och med att rösta på Sverigedemokraterna. Mm. Mm. Vad skulle du säga är det största felet som Socialdemokraterna har gjort? De försöker ju själva analysera just det här. De drogs med i nya teorier som svepte över världen om hur man kan ha en välfärdsstat men driva den som ett företag. Så fort man tror att staten är ett företag så blir skoleleverna kunder och medborgarna blir brukare och sånt där. Man börjar göra om språket. Och den företagsekonomiska begreppsvärlden tar över politiken. Och då ser man ut och låter som Mikael Damberg till slut, för att ta en modern sån här sosse som ser ut som en direktör. Vilket ju sossarna inte gjorde förr i världen, på den tiden de var sossar. Och fascinationen för att kunna göra business och vara modern och framgångsrik förförde allt för många i socialdemokratins ledning vid den här tiden. Samtidigt så måste ju ett parti följa med sin tid. Jo, men vad har det lett till? Ja. De följde med sin tid och blev höger, ja, men det är väldigt trångt nu på högerkanten. Vad skulle de ha slagits för mer, tycker du? De skulle ha varit mer konservativa, tror jag nog de flesta sossar kan hålla med om idag. Alltså konservativa i den meningen att inte låta sig förföras av managementteorier om att vi är ett företag och vi ska ha dirrar som alla andra och underställda som alla andra. Och det är väldigt viktigt med ojämlikhet och sånt där. En av dem som nu är en av de populäraste partierna är Jonas Sjöstedt. Mm. Är han bra på att tala det språket? Ja, nej, han är ju sosse. Det är det enda återstående socialdemokrati. Han är en riktig sosse, menar du? Ja, han är en gammaldags sosse. Mm. Han står lite till höger om socialdemokratin och modell 1968. Så ser läget ut.
Så de som tror att Jonas Sjöstedt är vänsterextremism, de har inte sett vad vänsterextremism är i så fall. För när man kopplar ihop de här stora dragen i den här senaste eller den sista romanen, så är det ju det här handlar väldigt mycket om. Och det blir ju ganska sorgligt när man knyter ihop säcken. Ja, det får jag hålla med om. Och ändå är det, i alla fall senare delen av 1900-talet, har ju präglats av att det inte är några stora krig egentligen. Det har varit mindre konflikter än världskrig. Man brukar tala ändå om att det har varit kanske fredligare än först. Det är inte första och andra världskriget. Det gjorde också världen mindre svartvit. Jag menar, om vi tar det magiska årtalet 68, så är ju världen svartvit tydlig, lätt att tolka. Vietnamkriget, Portugal bedriver tre... Underbart att vara ung och veta vad... Veta vad som är sant och rätt. Portugal tre kolonialkrig. Apartheid i två stater i Sydafrika. Den president som väljs 68 heter Nixon. Och ett fantastiskt hatobjekt framöver. En tydlig värld uppdelad mellan höger och vänster. Där det var särskilt lätt att vara vänster om man var ung och inte längre beroende av andra världskrigets lojaliteter. Men en sån tydlig värld lever ju sannolikt inte i nu. Vilket gör det mycket svårare. Mm. Du, de sista raderna här innan epilogen, så är det ju... Så står det så här: när det stora kriget mot terrorismen, eller vad det kommer att kallas, väl bryter ut, funderar Horst, så är 1900-talet definitivt förbi. Då går vi in i en ny epok. Och när blir det? Imorgon kanske. Säger då Erik lite tankspritt medan han studerar vinlistan förstås. Och det är de före... Nästa morgon förändras världen, ja. Mm. Då undrar man, är du inte frestad att fortsätta och skriva vad som hände sen? Nej, men det har jag gjort i tidigare böcker. Jag skrev Arnböckerna som introduktion till några romaner som handlar om kriget mot terrorismen. Så att jag är i den meningen redan i kapp. Okej, så du har redan gjort den bit. Så nu kommer det bli den stora kärleksromanen. Ja, vad som helst. Bara du slipper göra research. Bara jag slipper research. Så då måste vi blicka framåt. Du är nu en person som har, en man som har uppnått väldigt mycket av det som du hade, om jag fattar rätt, drömt om eller förutsatt dig att göra. Så har du gjort det. Är det tråkigt att du har kommit dit? Eller är det vilsamt? Nej, jag kan bara jämföra det med bergsbestigning, eftersom det var en sån lång ansträngning det handlade om det syftar på den senaste romanserien. Du kommer upp till toppen. En gång stod jag på Matterhorn. Ett reportageuppdrag faktiskt. Wow! Var det allt? Eller? Sen var det bara klättra ner. Och hitta och ge sig ut på ett nytt jobb. Och så är det ju. Så nästa, det kommer inte bli slutet på historien, författaren Jan Guillou. Så kommer det inte vara. Det här är väldigt svårt att tro. Vad ska du annars hitta på? Ja, man kan inte bara semester. Och Ivar Lo-Johansson är mitt favoritexempel på en författare som skrev som bäst i 80-årsåldern. Och jag har inte ens fyllt 80. Du, bästa tipset till unga som vill skriva? Börja skriva. Det är att börja skriva. Sätta sig och sätta igång bara. Ja. Inse att inspiration är bara till för latmaskar och amatörer. Det finns ingen inspiration. Det här bygger mycket, mycket mer på övning, övning och övning. En inspiration som bara är en omskrivning för Gud. Det är därifrån den här idén om inspiration kommer, att man får en sorts högre välsignelse. Det är bluff, det är skitsnack, det är konstnärssnobberi. Men öva, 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 öva. Skriva, skriva, skriva. Och även om det blir dåligt, så gäller det att få ner skiten på papper först. För när man ser sin egen text så ser man också misstagen. Och så kan man börja om och börja om och börja om.
Och håller man på så i 30-40 år så börjar det arta sig. Ja, det kommer att bli fler böcker och det ska bli spännande att läsa. Men nu är det slutet på historien som är en mäktig serie som många borde läsa där. För att även om det är genom dina glasögon så är det en berättelse om hur det här samhället växte fram och kanske hur det kommer att störta, det vet man inte. För det känns så när man läser det här slutet. Det kommer inte gå bra. Nej, det gjorde ju inte det. Det gjorde det inte heller. Tack för att vi fick komma hit och ni var så välkomna. Sitta här i din lilla hörna.